Så där. Vilket eller vilka av beräkningarna i rutan har följande svar? Och Jag har skrivit upp de här olika svaren 2, 20 eller 2000. Så jag börjar med att skriva då svar i A här. och så sedan B svar. och C svar. så löser jag både A, B och C-uppgiften samtidigt. Och så gör jag de här olika beräkningarna. 40 multiplicerat med 50. Här kan jag tänka på följande sätt om jag vill lösa den här uppgiften snabbt. 4 gånger 5 det är 20. Så jag skriver talet 20 här. Och Sen har jag en nolla här, en nolla. Så jag skriver två nollor där och får 2000. Så A här hamnar i C. Ett annat sätt att lösa den här är att räkna 40 gånger 50. 0 gånger 0 är 0. 0 gånger 4 är 0. 5 gånger 0 är 0. Och 5 gånger 4 är 20. Och så adderar det här så blir det 2, 0, 0, 0, 2000. Så, alternativ A. Här har jag 0,02 så jag har 200 delar och Sen ska jag multiplicera 200 delar med 100 och då får jag resultatet 2. här. I det här fallet 1,6 delat med 0,08. Det jag kan göra här är att tänka okej okay, Vi multiplicerar det där med 100 och Jag multiplicerar täljaren också med 100. Jag förlänger det här och då får jag följande. 100 gånger 1,6 1,60 det blir 160 och 0,08 gånger 100 det blir 8. Och Nu kan jag räkna här. Kort division 16 delat med 8 det är 2 och sen har jag en nolla kvar så det blir 20. Och Nu har jag glömt att skriva svarsalternativ. Men B det blir en 2 så där står det ett B. Och i C så står det 20. Så där, förlåt, i c står det 20, så jag skriver ett C här. Sådär, det blir lite trångt. Så där. Och 1,1 delat med 0,5. Här kan jag multiplicera med 2 här nere för att få en etta. Så jag förlänger det här bråktalet med 2 och det jag får här då det är 2 gånger 1 som är 2 och 2 gånger 0,5 det är 1 och 2 delat med 1 ja det är 2 Så här borta så ska det stå d också vid tvåan eh, 40 gånger 0,5 att multiplicera någonting med 0,5 det är detsamma som att dela med 2 så ibland så tycker jag det är enklast att tänka 40 genom 2. och Det blir då 20. Så E är 20, så vi skriver det där. Så. Sen har jag här 2 gånger 10 upphöjt till 3. Det här är då 2 gånger 10 upphöjt till 3. Det kan vi skriva som 1000. Och 2 gånger 1000, ja det är 2000 och 2000, då ska jag skriva F här. Sådär. Två stycken kvar. 0,4 gånger 5. Vad blir det? Ja, 0,4 gånger 5. Antingen så kan jag sätta igång och räkna direkt. Annars kan man istället för att tänka 0,4 gånger 5 så kan jag göra det här talet 10 gånger större. Så 0,4 kan jag göra om till en 4. Om jag på samma gång tar och gör det här tio gånger mindre. som jag gör första faktorn tio gånger större. Så kan jag göra andra faktorn tio gånger mindre. Så 0,4 gånger 5 är det samma som 4 gånger 0,5. Och 4 gånger 0,5 är lika med 2. Så G är en 2a. Så den ska vara här då, så skriver vi G där. Och sen 20 delat med 0,1. Här kan jag förlänga genom att multiplicera med 10, både i täljare och nämnare. Och 2 gånger 10, det blir 20. Nu byter jag färg igen. 20 här. Delat med 0,1 gånger 10 som då blir 1. 20 delat med 1, det är 20. Så H här, där ska vi sätta det under B. Så svar då, det blir att eh, de här ä, beräkningarna B, D och G, de blir två. C, E och H, de blir 20. Och A och F blir 2000.